Visste du att Sveriges största naturkatastrofer präglar Göta älv? Bland annat förödande sådana, som i Surte. Och det är faktiskt precis det här området som jag går på just nu. Och i Tuve, en begravningsplats för över 60 stycken bostadshus. Och här står jag och kontemplerar vid jordfallsbron. För att en gång för alla försöka reda ut orsaken till just jordfall. Och förresten, varför ligger Bohus på fel sida kontra Bohus fästning? Och namnet på bron där borta, det kommer faktiskt från. Men tillbaka till det där med älven. Där vi försöker klura ut varför det är en högre riskzon. När inträffar nästa skred? Vilket var det dödligaste? Och kan det kanske förebyggas? Och det tar inte slut där. Idag kommer vi besöka flera platser ut med älven. Där skred har skett. Alla med en unik historia att berätta. För målet med dagens video är inte bara att du vet vad som har hänt, utan även varför det har hänt. Om du tänker på varför mjukosten i tuben enbart sprutar ut göra när du trycker på den, men inte när du håller i den, så vet du ju redan att de med trycket att göra. Ökad belastning. När någon bygger hus eller staplar bautastenar högt upp i en backe så ökar ju trycket på marken, precis likadant som med tuben. Visste du att skredet år 2023 på E6 i Stenungsund berodde på just den här anledningen? Men det är inte den enda anledningen till skred. Det finns flera orsaker, men nästan alltid så sker det i branta backar med lerig mark. Okej, om du har varit på Jylland på Danmarks västkust någon gång så kanske du har sett de här enorma sandbankarna där det bara stupar rakt ner i havet. Och det här, det beror på erosion. Och erosion, det är någonting som finns även på i våra vattendrag, våra åar och bäckar och sånt. Och det här medför då att vattnet schaktar bort landmassor över en tid. De senaste åren tycker jag det har regnat ovanligt mycket. Men vattnet, det måste ju ta vägen någonstans. Diken, dammar, brunnar är all ära. Men vad händer om det regnar för mycket så att marken är mättad utav allt vatten? Precis det där. Och nu är hela mitt golv fullt av vatten också. Ja, tillbaka till videon. Någonting jag alltid har funderat på, det är namnet. Varför just Jordfallsbron och inte Bohusbron istället? Bohusbron, det är ju upptaget redan, men häng med här lite. Det var nämligen så att orten där på andra sidan älven, den hette inte alltid Bohus utan just Jordfallet. Och vi kommer tillbaka till det lite senare i avsnittet. År 1150 inträffade det största jordskredet i svensk historia. Över 37 hektar till ytan bara rasade ut i Göta älv. Under den här tiden så var älven faktiskt 500 meter bred. Men skredet orsakade att det täpptes till och älvens bana försköts ungefär 200 meter västerut. Precis här bakom så gick färjan innan det att bron byggdes. Och hela industriområdet och motorvägen på andra sidan, det var en gång i tiden älv, för hela det är ju skredområdet då som skedde. Man kan ju tänka sig att det såg väldigt annorlunda ut på den här tiden. För kolla här på kartan, det är knappt 75 meter mellan stränderna. Tänk att det en gång var 500 meter. Det är ju galet annorlunda, eller hur? Okej, så det där med namnet på orten. Varför bytte det från jordfallet då till Bohus? På 1900-talets början så fanns det faktiskt ingen tågförbindelse mellan Göteborg och Kungälv. Utan istället så var det ju på den här sidan älven som de var. Och Kungälvs stad, de ville ju ändra där, så 1906 ansökte de om att få bygga en ångbåtsbrygga här. Den bryggan finns inte kvar längre utan den revs ju på 60-talet någon gång. Däremot så skyltades det stora bokstäver Bohus, eftersom det var här man tog färjan till Bohus fästning. Och det fattar alla vem som helst, eller hur? Nej, inte riktigt. Resenärerna, de trodde att den lilla byn Jordfallet, att den hette Bohus. Och därför var de tvungna att byta namn. Men vill du veta mer om det där så finns det faktiskt en väldigt bra video här på YouTube från Anders Lundin och gänget över på Svenska tidsresor. Jag tar och länkar den här nedanför också. Så kolla gärna in den. Men nu tar vi och drar till nästa ställe tycker jag. Ta och packar in i bagaget eller någonting. Men nu när vi sitter här i bilen på väg norrut så tänkte jag att jag skulle berätta om någonting som precis hände. Redan den 20 mars så var det ett nytt jordfall. Och den här gången i Rödbo på Hisingen. Och det är inte så ovanligt att Hisingen drabbas, för där har de Hisingenlera eller kvicklera som det också kallas. Som tur var så var det ingen som skadade sig under det där jordskredet. Men nu fortsätter vi till nästa ställe. Åkerström, Intagan.
År 1648 skedde det dödligaste skredet i svensk historia. I och med detta så omkom mellan 85 till 127 personer. Det tog över 27 dagar innan älven återfick sitt flöde också. Och båttrafik kunde passera igen. Anders Laurenti, han skrev från dagarna efter skredet. Där kände jag och G som med mig voro en stark svavellukt. Okej, men det där lät väl lite udda, va? Svavel, det är ju någonting jag själv förknippar med vulkaner och varma källor och sånt. Inte direkt med jordskalv. Men det visar sig att svavelväte bildas vid syrelös nedbrytning av organiska material. Det vill säga när det händer under jorden. Så det kommer ju upp då när det är jordskred, kommer upp när det är jordfall, liknande grejer. Eller om jag släpper mig. Norge ville lägga beslag på de här öarna som är här utanför som skapades av skredet. Det var ju inte riktigt någonting som vi tyckte var perfekt. Södra sidan där, den var ju svensk, medan norra sidan som jag står på just nu, den var ju norsk på den här tiden. Det är väl antagligen därför som vi erövrade Bohuslän typ 6 år senare eller någonting. Det ska även ha skett ett mindre fall i samband med ett åsknedslag norr om Lilla Edet, nämligen i Bondeström år 1759. Nästa fråga jag ställde mig var om det finns några tecken på när ett skred är på gång. Om stolpar eller trä börjar luta. När kablar eller rör i marken går av. Och den här snubben är lite irriterad för att han inte får någon el. Plötsliga erosionsskador längre ner i backen. Nya sprickor på fasader. Eller stora sådana som kravlar sig fram över marken. Och det här med sprickor i marken, det vittnar invånarna i Surte om bara några dagar innan raset. Och 1950. Det var inte mer nederbörd än något annat år det här året, utan snarare nästan tvärtom. Så varför blev det ett skred? Jo, men det visade sig faktiskt att de höll på med pålning lite längre ner i backen. Och detta orsakade vibrationer i marken. Det var inte allt som hände innan det här raset. Utan bara några minuter tidigare så hade ett tåg passerat med över 800 passagerare. Man vill inte riktigt tänka sig vad som hade hänt om de hade stannat ett par minuter längre. Och nästa fråga jag ställde mig var exakt vart i Surte skedde det här fallet. Var eller vart. Strunt samma. Grammatik är inte min starka sida. Och det var faktiskt på hela det här området. Så uppe i backen här någonstans. Och sen ner mot älven som är på andra sidan hotellet här. Jag tror inte ni ser så bra i kameran. Jag får ta och lägga upp ett flygfoto från 1950 istället. Den här naturkatastrofen förstörde halva stan. 450 personer. De blev hemlösa. Med fler än 30 bostadshus förstördes av det 400 meter breda, 600 meter långa skredet. Så trots den här enorma naturkatastrofen med en gigantisk lavin av lera som destruktivt plöjde sig genom samhället, så var det enbart en person som omkom. Inte för att jag är troende eller någonting, men detta var ju lite av ett mirakel då, eller hur? Trafiken längs älven den stannade av i flera veckor. Men inom en månad så var båt, tåg och vägtrafik öppen igen. 3 år senare skedde ett mindre ras vid Guntorp utanför Lödöse. Och detta blockerade tågtrafiken mellan Göteborg och Trollhättan i 2 månader. Och det är någonting de fortfarande inte verkar återhämta sig från, som tågen antingen är slumpmässigt inställda eller vägrar komma i tid. Det tredje jordfallet under loppet av ungefär 7 år skedde här i Götas industriområde. Klockan 11.25 började ett skred som var 4 gånger större än Surte-raset. 3 människor omkom i den här olyckan. Marken här i industriområdet den sjönk med mellan 7 till 8 meter. Vi kör den utan solbrillor. Anledningen till detta var en blandning av erosion från älven tillsammans med utsläpp av sulfit från fabriken här i området. Vi kommer tillbaka till det där lite senare i videon. I älven bildades en flodvåg som var mellan 5 till 8 meter hög. Och den kom ikapp 2 båtar som var på väg norrut. Jag träffade en riktigt trevlig snubbe här som heter Dennis som jobbar här precis intill. Och han sa att det fanns gamla kulvertar kvar. Och den sa jag står på just nu. Så det är bra om man ser att jag inte skulle testa att filma där inne i den också lite. Och detta är ju från då perioden när raset var. Coolt ändå. Okej. 3 skred under en relativt kort period. Går den så förebygga?
Statens geotekniska institut, SGI, arbetar flitigt med just förebyggande. Sedan 2009 har de arbetat med kartläggning ut med flera vattendrag, men framförallt då runt Göta älv, som är en högriskzon på grund av den leriga jorden full med kvicklera eller Hisingenlera som det också kallas. Men det finns även industriområden med årtionden eller till och med århundraden av utsläpp och den enorma mängd flödande vatten som eroderar både älvens botten och strandkanterna. Om du kommer ihåg tidigare i videon, det där med tuben, så kan man ju även göra det motsatta. Man kan nämligen lätta på trycket. Och man kan även monta Olle i grind genom att förstärka älvkanten. Okej, för om du tänker det här i bokhyllan, böcker de har ju en tendens att ramla ihop om de inte är fullproppade. Aha, jo men jag tackar. Vart var vi nu igen? Jo men precis, får visa med en annan bok här istället. Om det inte är fullproppat som sagt var, så kan du ju ramla omkull. Väldigt enkelt. Och då har man ju gärna ett bokstöd till hjälp där istället. Och på samma sätt fungerar tryckbankar. En slags motfyllnad av stenmassor som läggs vid älvens botten för att stabilisera det hela. Vad är det? Håller på att vrida sig där nu. Vrider det sig? Va? Vrider det sig? Ja. Håller på att vrida sig så vet du. Så allting måste upp där. Det som verkligen ökade medvetandet på riktigt, det var Tuveraset år 1977. Under hösten hade det regnat otroligt mycket. Och den här ängen här, den begravningsplats för över 60 stycken bostadshus som en gång i tiden rasade ner där uppifrån med ett jordskred. 9 personer omkom och 62 skadades. Därmed är det en av, om inte den värsta, naturkatastrofen som skett i modern svensk historia. Borde de kanske bygga något monument här? Vad tycker du? År 1993 skedde det sista skredet här i Götaälvdalen. Jag säger sista, men det var en gång till i Lilla Edet också. I vilket fall som det var det sista som var ut med älven. För här i Agnesbergs industriområde så skedde ett mindre undervattensskred som drog med sig en bit av strandkanten. Det var ingen som kom till skada av detta, som tur var. Och den första som upptäckte det var en ombord på ett fartyg som åkte förbi. Och sa att, men hallå, den saknas en bit av stranden. Och som vi redan vet så är ju industrianläggningar stora riskzoner när det gäller just skred. Detta tack vare att föroreningarna från fabrikerna kommer ut och blandar sig med marken som destabiliserar den. Exempelvis på andra sidan älven, en bit söderut och närmare Göteborg vid Importgatan. Mellan Bäckebolo och Stig Center ungefär. Här är stabiliteten riktigt dålig. Om du kollar på den här kartan med skredrisksområden på SGIs hemsida så ser du hur illa det är vid älvkanten. Och det här röda här, det betyder högriskzon. Och likt det här fallet med Röbo som skedde här om veckan så är det väldigt svårt att veta exakt vart nästa ras kommer ske. Men förhoppningsvis så kommer ingen till skada. Vi får verkligen hoppas på att SGI har gjort ett tillräckligt bra arbete tillsammans med kommunerna som ligger längs älven så att det aldrig blir ett jordfall igen. Om inte, kanske nästa skred sker här vid Stig Center. Vad tror du?